Kapten Karlsson skär med stor noggrannhet frukterna till den goda kakan som ska in i ugnen här om någon timma. Se vilket vant handlag hon har. Hon tar allt med glädje. Hon ler lite faktiskt här också. Ser ni? Det fnissar. Man tar kakan med glädje. Där ja. Nu har vi kommit till de små rara frukterna. Se med vilken elegans. Kapten Karlsson öppnar askarna. Men det inte skulle vara lite rom i det här också. Det skulle nog inte vara så dumt. Ja, då blir det en ask till här. Ja, här är det inga dåliga grejer minsann. Det var en väldigt vacker färg, eller hur Karlsson? Äntligen fick man Karlsson att tala. Karlsson har talat. Nog talat. Där ja, lite till. Skak, skak. Ja, det blir nog bra det här Karlsson. Jo, sent om sidor så. Och så tar vi lite till där. Skak, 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 skak. Har ni sett? Den mumsiga kakan liksom växer. Tant Kapten Karlssons finemangska julkaka under tillverkning. Ja, då var det dags för lite russin. Det är svårt att öppna en russinburk mot ihop. Oj, oj, oj. Jätta Petter. Ja, det blir en halv burk russin i också, mon tro. Oj. Rasande russin rasar. Där ja. Det var inte dåligt det här. Mjöl. Ja. Utan mjöl så blir det ju ingen kaka. Alldeles rätt Karlsson. Det här mjölet ska vara på frukten bara för att inte den ska hopa sig i en enda hög. Nähä, frukthög. Det kan man bli om man äter för mycket kaka. Ser man på. Här blandas det. Det är väl nästan 1 kilo med frukter i, eller hur? Mycket är det, ja. Ja, vant handlagare Karlsson. Ja, nu är det dags för äkta svenskt landsmör här. Ja, här måttas det ordentligt. Ska det inte vara lite mera? Det är nog bara början det där. Det är tur att ni går på träning Karlsson så arbetsamt som det här är. Det är som att mejsla i granit. Aha, det är den stora biten ni ska, den lilla lämnar ni. Och kära hjärtanes, se! Vilken fettklump! Det här kommer att åstadkomma smärta i min mage. Dela smöret. Kom så långt här så man bara på mäta upp saker och ting. Och se, nu kommer ett avgörande ögonblick. Vispningen. Hårda tag. Ja, vart ska det här ta vägen? Vem vet?
Ja, det lär väl ordna sig förr eller senare. Ja, nu har det gått några minuter här, minsann. Nu börjar det bli en liten massa av socker och smör som duktigt liksom söker varandra under visparnas våldsamma snurrande. Bra kämpat, tant Karlsson. Så där, här kom det 4 ägg till. Nu är vi uppe i 8 ägg. Mycket smör var det? 400 gram smör. 8 ägg. Och hur mycket socker då? 5 deciliter. Och 5 deciliter socker. Kära hjärtan. 8 deciliter vetemjöl. Ja, det kommer här i små duttar som ni märker. Jag hoppas att Karlsson har räknat, för det har inte jag. Baka liten kaka. Ja, nu kommer frukten. När det blir, nej, det här blir för mycket, va? Får det plats i den där ena pytsen? Undrar, vad gör du? Jag vet inte. Är det en normal julsats det här, så att säga, eller? Brukar tant Karlsson göra såna här enorma saker? Ja, det är lite olika hur mycket det blir sånt här. Eller har ni bara tänkt på att jag är här? Ja, du är viktigast. Ja, tack Karlsson. Nu ett tag där, Karlsson, rör runt, så kan du ta sen elvispen så småningom, Karlsson. Men du måste ju få det här och det är så blandat. Nästa år föreslår jag att du köper en cementblandare. Lika bra det. Då kan jag göra fler kakor. Ja, då kan du göra en större sats på 10 liter kanske. Ja, då, istället för 2 former kan jag ta 4 former då. Ja. Karlsson är bra formbar, hon. Den här kakan går väldigt bra att frysa. Ja. Sen håller den ju länge också. Ja, men det blir inte mycket kvar om jag är i närheten av kakan. När kakan är i närheten av dig, det... Ja, jag kommer få lida av kaksmälla här så småningom. Ja, det här verkar gå bra, Karlsson. Rör nerifrån upp, som jag sa. Allting går med elektricitet. Elektriskt, det är något konstigt med det går här så tvärs igenom tråden. Jag tror att den där stackars kakmaskinen kommer att explodera snart. Läget är något förtvivlat, verkar det så. Ja, nu ökar hon farten också. Det var värst. Om ett ögonblick får vi se ett rökmoln över kaktillverkningen. Ja. Det här är ett stort ögonblick. Nu ska det bli kaka till kakmonstret. Ja, kommer degen att det inte blir för mycket kanske. Den trivs så bra i bunken så den vill inte släppa taget.
Titta här. Det här är ingenting för en hälsokostfantast. Jo, frukt vet du. Det är nyttigheter i vet du. Ja, men smöret då? Också nyttigt. Jaha, sockret? Ja, Ja. det pratar inte om. Nej. Titta, där var det lite mjöl minsann. Där får du peta på den, ser du det? Jo. De ser mäkta trevliga ut de här. Titta, här kommer en till. Ska vi sticka dem med någonting och se om det är klart också? Tjoho! Titta! Va? Ha, det var det. Årets julkaka. God jul, Karlsson! Ja, vi filmar här ute. Ja, nu har faktiskt kapten Karlsson här börjat med, eller tant Karlsson eller vad man nu vill kalla den, har börjat med potatisen. Wow. Wow. Där månde detta bliva. Se här. Aha, en hel hög med potatisar. Nej, Karlsson själv. Själva Karlsson. Hej tant. Hej. Se så elegant hon för kniven, Karlsson. Akta fingertoppen där. Där ja. Karlssons frestelse. Aha, det blir Janssons frestelse. Jag skulle nog kunna kalla för Karlssons frestelse. Så ser toppen. Och så det fräter.
Hej.